Jaha, flickor. Här är nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Elle Marja, föregå med ett gott exempel nu. Imma det datten sett. Gör så du bosser dig inte. Inte sitta snarare. Imma sitt arre när han bara har cirkusjuk. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe, för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du litar mig till lappan jag! Det är inte samma hon kunde ha gjort många gånger. Han gav till samma med den barnen ger mig. Jag ger sig ut med mig nästan. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jojka, jodla, jojka.